Wow! Titta på den där höga skyskrapan som har en kran bredvid sig. Precis, Debo. Jag tror den hjälper till att bygga. Jag undrar, hur hjälper en kran till med att bygga ett hus? Bra idé! Det går att prata med kranen. Jag kommer behöva en griparm och utfällbara ben. Griparm, utfällbara ben, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr. Utfällbara ben upp! Wow! Hej! Har ni kommit för att hjälpa mig? Hej! Det är jag, Blippi. Och det här är Debo. Visst, jag kan hjälpa dig. Vad heter du? Jag heter Karim. Kranen Karim. Det här är mitt första jobb och jag är lite nervös. Jag fattar. Jag brukar också bli nervös när jag ska prova nya saker. Vi ska hjälpa dig på alla sätt vi kan. Jag snurrar runt hela min långa kropp. Och sen fäller jag ut min kranarm. Den kan bli jättelång. Sen kan jag använda min krok för att lyfta upp de här väldigt tunga tegelstenarna. Den vill inte sluta svänga! Jag har den! Tack, Blippi. Jag har inte lärt mig än, men det här ska nog gå bra. Nu kan ni hjälpa till med taket. Det är den stora glasfyrkanten där nere. Glas är ju väldigt ömtåligt. Du fixar det här! Jag klarar det! Titta, jag klarar det! Okej, upp med den nu, Karim! Kära någon! Se upp där nere! Jag har den! Okej, nu gör vi klart det här! Ja! Visst är det roligt att hjälpa Karim? Titta, vi klarar det! Och nu har jag svaret på min fråga. Hur hjälper en kran till med att bygga ett hus? Kranar kan lyfta tunga saker, så de används när man ska bygga jättehöga hus. Ladda upp svaret, Debo! Ja! Tack för hjälpen, Blippi! Hej då! Hej då, Karin! Jag visste väl att du var en jätteduktig kran! Jag älskar choklad! Men man ska bara äta lite ibland. Tycker du också om det, Debo? Just det! Hundar får inte äta choklad. Då kan de bli sjuka! Jag undrar, hur tillverkas chokladkakor? Bra idé! Vi kan gå till den där chokladfabriken och ta reda på det. Jag kommer behöva vingar, svävare och en propellermotor. Vingar, svävare, propellermotor, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Nu krymper vi! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Nu kollar vi in chokladkakorna i chokladfabriken. Hallå där! Ni är inga kakaobönor. Jag behöver det så att vi kan tillverka chokladkakor. Jag är ingen böna. Det är jag, Blippi. Och det här är Debo. Hej, Blippi. Hej, Debo. Jag är chokladkakan Barb. Välkomna till min chokladfabrik. Tack, Barb. Jag vill gärna se om man tillverkar chokladkakor. Får vi följa med dig? Ja, absolut. Allting börjar med kakaobönor. Bönorna kommer från en växt. Men hur blir bönorna till chokladkakor då? De åker på en liten resa. Först till ett bönbad.
Sen ska våra bönor bli ordentligt rostade. Sen mals de ner till ett pulver. Kakaopulvret blandas sen med socker och mjölk för en söt och len smak. Kom igen, Debo! Dags för lite skidor! Inte, men det kommer bli kul! Här kommer chokladkakan Debo! Och när chokladen har svalnat i kakformar så slår vi in dem. Sen är de klara! Ta-da! Oj! Ni ser likadana ut! Och jag har fått svaret på min fråga. Hur tillverkas chokladkakor? Kakobönorna blir tvättade, rostade, malda, blandade med mjölk och socker. Och sen får det stelna till en chokladkaka. Ladda upp svaret, Debo! Tack för en härlig rundtur, Barb! Det var så lite! Hej då, Blippi! Hej då! Jag älskar att vara på stranden! Åh! En flygande fisk! Jag undrar, vad finns där nere i havet? Bra idé, Tabs! Vi kan dyka ner i havet och ta reda på det! Jag behöver ankfötter och en propeller! Ankfötter, propeller, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Wow! Det är en helt ny värld här nere! Är det här som någon slags undervattensskog? Just precis! Det är en skog! Välkommen till mina kvarter! Jag heter Jerry och jag är en manet! Hej! Det är jag, Blippi. Och det här är Tabs. Vi är här för att se hur det är nere i havet. Ja, här finns massor av saker. Havet är fullt av överraskningar. Jag ska visa er. Jag ska träffa mina vänner, men jag kan ge er en rundtur på vägen. Okej! Tack, Jerry! Första stoppet, här är tångskogen. Den här tången kan bli hela 50 meter lång. Oj, det var verkligen långt. Ja visst, men ibland gör vattenströmmarna så att tången virvlar runt. Tång, tång! Åh nej, det här var inte bra. Bra idé, Tabs. Vi aktiverar turbon. Åh, vad bra! Skönt att ni är oskadda. Då fortsätter vi! Oj! Den där fisken är blå och har en lång nos! Det är en blå marlin! Hon använder sin nos för att hitta och fånga mat! Och hon är även väldigt snabb! Wow! Wow, wow, wow! Åh, nej! Det här var inte bra! Ja, visst! Det var verkligen mörkt här! Var vi nu är... Jerry! Jerry! Blippi! Är ni där inne? Åh nej, ta det lugnt! Wow! Skrämde jag en gråval så att ni flög ut ur hennes blåshål? Helt otroligt! Tack för att du hjälpte oss komma ut därifrån! Åh, titta hur det lyser! Jag sa ju att havet var fullt av överraskningar, eller hur? Titta där, till dina vänner! Hej allihop! Ni hittar mig! Och jag hittar svaret på min fråga. Vad som finns nere i havet? Det finns en tångskog, vackra fiskar, enorma valar och en manet som kan lysa. Ladda upp svaret, Tabs. Och vi är bara på kapitel 1. I kapitel 2 finns det en bläckfisk, och en haj, och en havssköldpadda och en tonfisk. Hej då, Jerry! Oh, och det finns en utter och en sjöhäst och en hummer och en rocka. Ooh. Wow! Det där bit är verkligen flitigt! Och det där med! Och det där också! Alla är verkligen flitiga! Ja, förutom det där. Alla bin har fullt upp med att tillverka honung. Jag undrar, hur gör bin sin honung? Ja! Vi åker in i bikupan! Jag kommer behöva vingar och min grävararm.
Vingar, grävararm, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Och för att kunna ta oss in i bikupan måste vi bi lite mindre! Nu krymper vi! Just det, Tabs! Bit slickar med sin tunga på blomman. Hej, jag heter Blippi. Det här är Tabs. Jag undrar hur ni tillverkar honung. Hej Blippi, jag heter Bison. Honung alltså, då har du kommit helt rätt. Jo, jag använder min tunga för att dricka den söta nektan. Det är så vi börjar tillverka vår honung. Okej, dags att sticka. In i bikupan, följ efter mig. Hitåt! Vi är många bin som jobbar. Det är som en riktig honungsfabrik. Oj! Tuggar alla de där på nektar? Jajamän! Tugga på! Det är fasligt skönt! Det blir tjockare då! Honung värdigen konung! Jag rimmar igen! Och när ni har smaskat klart, är honungen färdig då? Nej, nej! Den är inte färdig än! Vi tuggar! Sen sväljer vi! Nektarn hamnar i våra magar och blir honung! Sen lägger vi den i vaxcellerna! Vaxcellerna? Ja, vi förvarar honungen i vaxcellerna. Jag skulle vilja smaka på lite honung. Oj då! Det här kanske ser märkligt ut, men genom att flaxa med vingarna så blir honungen tjockare. Det är så vi bin gör. Helt rätt! Jag har fått svaret på min fråga. Hur bin gör sin honung? De får nektar från blommor, tuggar på den, förvarar den i sina magar och sen lägger de honungen i vaxcellerna och flaxar med sina vingar över dem. Ladda upp svaret, Tabs! Hej då, Bison! Tack för att du ville bistå med din hjälp! Hej då! Oj, Tabs! Vilket bra studs det är den där hoppborgen! Jag undrar, hur skulle det vara att studsa på månen? Bra idé, Tabs! Vi åker till månen och tar reda på det! Jag kommer behöva en raketmotor, en grävararm och grodben. Raketmotor, grävarm, grodben, bekräftat. Okej, dags för en upptäcktsfärd! Blippi-mobilen är redo att åka iväg på äventyr! Och där är månen! Ja! Okej, dags att landa! Hallå, den är kittlös! Vem är du? Jag heter Sten Månbumling för att jag är en sten. Hejsan Sten, jag heter Blippi och det här är Tabs. Vi har kommit hit för att känna hur det är att studsa på månen. Jag har aldrig provat det själv. Jag är ju en sten. Men jag ska se om jag kan... Okej, då studsar vi! Tja, jag är lätt som en fjäder här uppe! Jag har aldrig förstått att jag kan ha så här roligt! Tjoho! Det är ju helt fantastiskt att man kan hoppa så här högt! Varför tar det så lång tid att komma ner? Det beror på gravitationen! Det är en osynlig kraft som gör att du inte svävar ut i rymden! Den drar ner allt mot marken! Men vet du vad? Det är mycket lägre gravitation på månen än på jorden eftersom månen är jättemycket mindre! Så det är därför man faller så långsamt. Jag har fått svaret på min fråga. Hur skulle det vara att studsa på månen? Det här är verkligen kul och man studsar verkligen högt.
eftersom det är lägre gravitation på månen än det är på jorden. Ladda upp svaret, Tabs. Det känns som om vi svävar, men gravitationen drar långsamt ner oss igen. Tja, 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 tja. Tack för den roligaste dagen som jag, Sten Månbumling, någonsin haft. Hej då, Sten! Fortsätt studsa, Blippi! Wow! Wow! Studsiga sanddyner! Åh, den här var ännu studsigare! Wow! Vilket superfint sandslott! Oj, det kommer en våg! Åh, nej! Vågen spolar bort det där sandslottet hur lätt som helst! Jag undrar, kan jag bygga ett sandslott som inte blir bortspolat? Ja, just det, Tabs! Det finns bara ett sätt att ta reda på det! Jag måste bygga ett eget sandslott! Jag kommer behöva en grävararm och spindelben! Grävararm, spindelben, bekräftat! Aktivera Blippi-stationen! Det är dags för Blippi-mobilen att göra sin grej! Nu ska vi bygga ett sandslott som inte blir bortspolat! Först måste vi förvandla oss själva till sandslottstorlek. Nu krymper vi! Känn den svala havsbrisen, Tabs! Ohoj! Hallå där! Jag är krabban Krabbis! Trevligt att träffas! Åh, jösses! Jag är visst starkare än jag trodde! Hej Krabbis! Jag heter Blippi. Och det här är min Blippi-mobil. Helt underbart! Okej, så ni är ute på en liten åktur, eller? Vet du vad, Krabbis? Jag är här för att jag är nyfiken på om jag kan bygga ett sandslott som inte blir bortspolat. Då har du kommit till den rätta krabban! Jag gör ritningar, jag gräver och även byggare! Jag kan hjälpa dig, Blippi! Bra! Det första vi ska göra är att gräva en vallgrav. Det är ett fint ord för ett dike. Du förstår, vattnet rinner ner i diket och spolar inte bort det som finns bakom det! Okej, nu gräver vi! Gräv, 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 gräv! Woohoo! Wow, vilket dike! Och nu bygger vi ett sandslott! Helt rätt, Tabs. Vi kommer behöva en spade. Färdig! Tjusigt, va? Oj, är det redan färdigbyggt? Och vår vallgrav är perfekt! Vallgraven är diket som vi grävde runt hela sandslottet. Perfekt vallgrav! Och finaste sandslottet i världen! Oj, nu kommer en våg! Vallgraven fungerar faktiskt. Det betyder att jag har fått svaret på min fråga. Kan jag bygga ett sandslott som inte blir bortspolat? Det kan jag! Genom att gräva ett dike runt det som samlar upp vattnet. Ladda upp svaret, Tabs. Tack, Krabbis! Ha det så bra, Blippi! Gräv och var glad! Titta! Där är en sopbil. Jag både ser den och känner lukten. Oj då! Till och med du tycker att den luktar. Och du är en robot. Vänta, var kommer det där surrande ljudet ifrån? Åh, flugor! Titta, de där flugorna flög just in i sopbilen. Jag undrar, varför tycker flugor om sopor? Bra idé, Tabs! Vi kan flyga in i sopbilen för att ta reda på svaret. Då behöver jag vingar. Vingar bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Då ska vi ta reda på varför flugor älskar sopor. Nu krymper vi! Håll andan, Tabs, för nu flyger vi in! Nu är vi inne i sopbilen. Välkomna! Jag är flugan Horace! Är det första gången ni är här? Hej Horace, mitt namn är Blippi. Det här är första gången jag är i en sopbil. Det luktar lite illa, va?
Det tycker inte jag. Jag älskar lukter. Häng med, jag ska visa er runt. Det här stället är som en lekplats. Tralala. Oj. Oj, hoppsan. Ledsen för det där. Horace, varför älskar flugor sopor? För att det är smaskens och sopor får mig att flyga högt. Här har vi ruttna bönor, möglig ost, flottiga pizzakartonger och även en massa mystisk sörja. Oj, förlåt, det var nog bönorna. Jag kan ge dig skjuts till närmsta trädgård eller flugrestaurang. Horace, var är du? Allting blir till sopor till slut. Åh, är det där tårta? Nej, det där var inte tårta. Men gott i alla fall. Måste sticka och äta tills jag får hicka. Horace har mer energi nu. Aha, det betyder att jag tror jag har svaret på varför flugor gillar sopor. Det är för att de älskar lukten. Och för att de hittar massor av mat. Oj, så knasigt. Ladda upp svaret, Tabs. Jajamän, Blippi. För mig är en sopbil som en restaurangbuffé som är öppen dygnet runt. Woho! Det låter toppen! Tack! Hej då, Blippi! Kommer regnet snart försvinna, Tabs? Vad bra! Eftersom jag just är klar med min roliga teckning. Vet du vad den föreställer? Just precis! Du hade rätt! Det är en pingvin som håller en kopp te medan han åker rullskridskon genom en djungel. Det är så många färger! Åh! Oh, en regnbåge! Vad många färger! Jag undrar, hur får regnbågen sina färger? Bra idé, Tabs. Vi kan ta reda på det genom att flyga upp och fråga regnbågen. Men först behöver jag vingar. Vingar bekräftat. Dags för en upptäcksfärd! Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Nu ska vi ta reda på hur en regnbåge får sina färger. Killar och tjejer, får jag be om er uppmärksamhet. Den stora blå himlen kan stolt presentera naturens största influencer. Jag är regnbågen Bogis. Åh, hej, det är jag, Blippi. Jag är en stor beundrare, Bogis. Jag kan alla dina färger. Tack, tack, tack så mycket. Jag är väldigt stolt över mina färger. Jag ska visa dem för er en i taget. Hur är läget? Röd, orange, gul, grön, blå, indigo, violett. Mycket bra jobbat, Blippi. Vet du, idag är en stor dag. Vi ska göra en uppvisning med en dubbel regnbåge. Du måste vara med på min föreställning. På riktigt? Det vore en ära. Men jag vet inte hur du får alla dina färger. Kan du visa mig? Självklart, min kära beundrare. Först så kollar vi på det här puffiga molnet som kallas för ett cumulusmoln. Åh, det ser ut som det just har regnat. Helt perfekt. Det betyder att det finns massor av vattendroppar i luften. Wow! Det här molnet innehåller mängder av små vattendroppar. Hashtag sant! Okej, nästa steg. Placera molnet så att solljuset skiner genom vattendropparna. Så här. Och när ljuset går genom vattnet så ändrar det riktning. Ljuset bryts. Och sen blir det uppdelat i regnbågens alla fantastiska färger. Voila! Det där var otroligt! Jag tror att jag fått svaret på min fråga. Hur får en regnbåge alla sina olika färger? Det är när solljuset lyser genom vatten. Det bryter ljuset och delar upp ljuset i regnbågens alla färger. Ladda upp svaret, Tabs! Och 5, 6, 7, 8! Wow! Glöm inte att gilla och prenumerera. Hur är läget? Okej, vi ses senare, Blippi! Åh, oh, titta på den lilla gulliga ekorren som gräver ett hål. Såg du hur hon grävde ner sin nöt? Absolut, Ibo. Vi måste få reda på svaret. Jag undrar, varför gräver ekorren ner sina nötter? Jag kommer behöva grävararmen och vingarna.
Grävararm, vingar, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Nu krymper vi! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Titta, Debo! Det här är ett ekollon. Det är en slags nöt som ekorrar älskar. Kom, lilla ekorren! Vi har ett ekollon här borta. Nötter! Nötter! Jag behöver fler nötter! Jag behöver fler nötter! Hej! Det är jag, Blippi! Och det här är min vän Debo. Vi har hittat en nöt till dig. Nöt? Oh, tack så mycket, Blippi! Jag heter Sparky! Jag är ju lite av en nötexpert. Då måste du berätta för oss. Varför gräver ekorrar ner sina nötter? Va? Gräver inte ni ner era nötter? Oh, följ med mig! Ingen tid att förlora! Vi behöver nötter, nötter, nötter och ännu fler nötter! Oh, det här är trädgården, min favoritplats för att samla och gräva ner saker. Jag kan gräva ner 25 saker på en timme. Du är en riktig grävare, du! Hur minns du var du grävt ner allt? Jag har allting här uppe i mitt lilla ludna huvud. Jag har ett fantastiskt minne. Tror du att ni har ett lika bra minne som jag? Vill ni försöka? Ja, absolut! Okej, nu kör vi! Då så, minns ni vad jag grävde ner alla mina ekollon? Klart vi gör! Lätt som en plätt! Inget ekollon. Det här är svårare än jag trodde. Hejsan, mumsiga valnöt. Vi hittar inga ekollon. Just det. Jag anstränger mig för att gömma mina nötter så att bara jag kan hitta dem. På så vis vet jag att jag alltid har något att äta på vintern när det är svårare att hitta mat. Vad häftigt! Och jag har fått svar på min fråga. Varför gräver ekorrar ner sina nötter? Ekorrar gräver ner sina nötter och annan mat så att de har något att äta på vintern när det är svårt att hitta mat. Ladda upp svaret, Debo! Hej då, Sparky! Hej då! Fortsätt gräv! Herre jösses! En vulkan! Det stämmer, Debo. När en vulkan har utbrott kommer det rök och flytande lava ur den. Jag undrar, vad gör att vulkaner får utbrott? Bra idé! Vi åker in i en vulkan och tar reda på det. Jag kommer behöva vingar, spindelben och en värmesköld. Vingar, spindelben, värmesköld, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Vi tar oss in i vulkanen genom den här lilla gången! Wow! Wow! Oj! Det är verkligen varmt här inne! Ah! Hallå där! Jag är magma-monstret Maggie! Hej! Det är jag, Blippi! Och det här är Debo! Vi vill veta vad som gör att en vulkan får utbrott. Det ska jag med glädje berätta för er, hörni. Dags för lite mellis. Undra oss, långt ner i marken är det så varmt att till och med stenarna smälter. Det kallas för magma, som jag. Du har rätt, Debo. Det är som en av våra favoritlekar. Golvet är lava. Oj. Magma blir till lava efter att det kommit ut ur vulkanen. Så jag antar att jag är i golvet. Vi stiger högre och högre. Det beror på att ju mer sten som smälter under oss, desto högre stiger magman här i vulkanen. Vänta, undrar vart den här gången leder. Se upp, Blippi! Magma! Det var nära ögat. Maggie, du har nästan fyllt hela grottan nu. Jajamensan. Och medan jag växer byggs trycket in i vulkanen upp ända tills jag forsar ut genom vulkanen som en stor fontän. Håll i er!
Mycket bättre. Maggie, vilken åktur! Och jag har fått svar på min fråga. Vad gör att vulkaner får utbrott? En vulkan får utbrott när den heta magman under marken bygger upp ett tryck och sprutar upp ovanför jordytan. Ladda upp svaret, Divo. Det där var roligt, Blippi. Hoppas ni hade kul. Absolut. Hej då, Maggie.